Dockhästen. Ja, det var väl det. Dockhästen. Redebäll. Det är dockhästen. Duktig vovve. Kräftan. Duktig vovve. Det är kräftan. Redebäls. Det är kräftan. Det är kräftan. Duktig vovve. Grönemusen. Duktig hund. Det är grönemusen. Duktig alg. Ridebäls. Detta är grönemusen. Duktig hund. Rymdfölet. Duktig vovve. Det är rymdfölet. Ridebäls. Duktig hund. Ja. Duktig vovve. Detta är rymdfölet. Cockerspanien. Cockerspanien. Ja, duktig vovve. Det är cockerspanien. Redebäls. Detta är cockerspanien. Duktig hund. Ally. Bro. Bro duktig. Ja, duktig hund. Det är bro duktig. Redebäls. Detta är bro duktig. Okej. Koalan. Ja, duktig hund. Det är koala. Det är koala. Detta är koalan. Duktig hund. Isnallen. Isnallen. Duktig hund. Det är isnallen. Redebäls. Detta är isnallen. Snutte. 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 Duktig hund. Det är snutte. Redebäls. Duktig hund. Detta är snutte. Redebäls. Göran. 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 Duktig hund. Det är Göran. Redebäls. Detta är Göran. Ja.